Välkomna allihopa till Gaming Fågel-video. Idag kommer vi göra en riktigt speciell video. Det säger att det här är ett nytt spel. Det är Microsoft Flight Simulator heter det. Och i dagens video så kommer jag att flyga till Åkarp. Så jag har bara skrivit in lite koordinater till Åkarp i spelet. Jag befinner mig just nu, jag kan sänka lite. Jag befinner mig just nu på Sturup flygplats, ni vet. För att det var det närmsta om man ville flyga till Åkarp. Där lyfte jag. Ja, jag är ganska ny på detta spelet och det här planet suger. Men det kan säkert gå ändå. Så målet med den här videon är helt enkelt att hitta Åkarp och se ifall vi kan hitta Dick Harrisons hus, även det. Jag kommer antagligen få klippa till när jag kommer dit. För alltså det här kommer inte bli så kul att se. Men ja, ni ser det är i Skåne. Vi har fälten, åkrarna. Traktor. Det är så fint spel det. Det ser nästan ut som i verkligheten. Jag kör inte på Ultra för att jag har GTX. Jag har GT 170 Super har jag. Så därför kan jag inte köra på de allra högsta inställningarna. Men det ser bra ut ändå tycker jag. Kan det vara Arlöv där nere? Skriv en etta i chatten om ni bor i Arlöv allihopa. Fast det är säkert inte ens Arlöv. Det är så fint spelet. First person, Cessna, så här ser bilet ut. Inte så mycket att se egentligen. Väldigt fint, fint plan. Vad finns mer? 360 no-scope, SWAC. 124, 160. I alla fall, jag börjar närma mig Åkarp nu. Innan var det 11, nu är det bara 4. Kolla på åkrarna. Skåne. Nej, inte Pulse, det är Danmark, just det. Här odlar de säkert raps. Fotbollsplan. Jo, det här kan ändå vara Lund. Nu ta och flyga ner lite nu. Så man kan få en bättre överblick över Åkarp. Men som sagt, allting är inte jättedetaljerat på grund av att jag har RTX 80 grafikkort. Och AMD i7. Okej, det var inte Lund jag såg innan. Här har vi Glimmingehus här åt höger. Först vi är i Skåne. Och här har vi Åkarp. Väldigt fin. Fin stad, fin håla i Åkarp. Och här är Åkarp. Åkarp, vi har en liten sjö. Nej, det är ingen, jag vet inte vad, vattendrag. Oj, nu vibrerar min kontroll igen. Vi kan ta en liten bättre titt. Oj, shit, vad händer? Jag kommer krascha. Nej. Nej, shit, shit. Nej, 9-11 Åkarp. What fuck är jag? Glöm inte att prenumerera och likea videon. Om den här videon får 10 likes så gör vi när jag flyger till Arlöv i nästa video. Tack för att ni har tittat. Hej då!